Här kan man åka snowboard. Vad tror du? Ja, läskigt. Kan man åka snowboard? Fast det skulle bli ganska läskigt. Vad sa du? Det skulle bli ganska läskigt. Mm. Hugo? Var är det oss då? Okej. Gå på den här hårda. Vet du vad det här är? Vad är det här? Det är vatten som har lagt sig en bit ner sen igår allt regn. Och sen har det liksom, den torra sanden uppe och blöst iväg. Så det här liksom... Okay. Sist den ner i rutten ser jag. Kan du gå upp och hämta min väska?